nu. Gardell går omkull ner i hörnet. Går nu då. Går jag. Ojkarinen har med sig Ovesson. Pontus Nätterberg. Ovesson får sakta ner lite. Till Nätterberg. Skott. Över till Dave. Ja. Skott kommer och den sitter i mål. Viktigt. Dave Lindav gör 1-0 till Tingsryd i det powerplay som vi så smått kritiserade alldeles nyss här. Men de gjorde precis som du ville. Ja, han lyssnar lite med Netta. Nej, men kritisera vet jag inte. Vi har haft svårt att få igång. En massa chanser i onödan ska vi nog inte ge dem, för då ringer det där nere till slut. Skott, nej, håller inne med skottet ändå. Kommer det här istället? Ja, det gör det. Lindvall står i vägen. Returen då? Ja, där sitter den. Och är det Gardell måhända som slår in den returen? Det är det. Ja, då blev gången i det här läget faktiskt etablerat lite tryck i anfallszon Tingsryd. Johansson med den till sin namne. Kommer skott! Yes! Sitter i mål! Jag tror att Spärle förväntar sig en pass, förflyttar sig lite där han står. Det var väl inte helt otippat heller att det var Torstensson i hästen som var där. Och där sitter en puck från hästen, från ingenstans egentligen, kommer ett skott från blå. Och jag vet inte om den styrs in, men härifrån var över lamporna den pucken, men det var marginellt så att den kan nästan lika gärna dömas och fortsätta det spelet. Roger Olsson och den ska täcka upp där nu. Oh, det är bra att Forslund är där med klubban och är i vägen, alltså hade det blivit ett farligt avslut. Oh, där då! Ja, helvete. Där kommer 2-3 i alla fall, och det är väl Lihagen va? Som slår in retur som lämnas från Lindvall, och då har den går inte ut, Lindvall står i vägen. Det är bara 15 sekunder kvar att spela. Där är det Tingsryds spelare som faller, vill ha utvisning, men det blir inte någon sån. Pucken ut och ja, det kommer bli mål i tom kasse. Hästen kommer vinna den här matchen med 2-4. Det är bara 4 sekunder kvar att spela av matchen blir det ju.